thank yeah. Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av SEBs Makropod. Den här gången är det om det högaktuella men också möjligen lite krångliga ämnet e-kronor och kryptotillgångar eller kryptovalutor. Vi ska reda ut det där. Det här spelar vi in på morgonen den 4 april. I studion så har jag idag ett par välkända röster för alla er som brukar lyssna på SEBs Macropod. Jag har Johan Javeus och Robert Bergqvist i studion. Varmt välkomna! Tack. Tackar. Jag tänkte vi skulle börja med lite begreppsutredning. Det är ganska svårt det här, tycker många som inte riktigt är inne i frågorna. De allra flesta har ju hört talas om både e-kronor och kryptovalutor, men det finns fortfarande lite osäkerhet omkring vad det är. Så Jag tänkte börja med dig, Robert. Vad är en e-krona egentligen? Alltså, det är ju inte helt lätt. Jag kan ju säga eh, orsaken till att jag är lite upphetsad över den här frågan är ju att vi har ju fått den här betalningsutredningen från Anna Kinberg Batra och där har man ju då tagit upp frågan om Sverige. Sverige ska ha en e-krona. Om man då ska försöka reda ut de här begreppen då. Alltså jag ska säga att det finns tre stycken olika betalningsmedel i Sverige, eller tre olika kronor. Eh, det första mest vanliga det är ju liksom fysiska kontanter. Det är inte så här jättemånga som har kontanter idag, men, men det är en ett slags betalningsmedel. Det andra som är mer vanligt är att vi har kanske pengar då på banken. Och det tredje som de flesta av oss inte kommer i kontakt med det är ju då när våra banker har insättningar i Riksbanken. Det är också ett sätt att skapa pengar då. Men det som kommer nu, då, eventuellt, det skulle ju vara då en e-krona. Den skulle egentligen då egentligen kunna komplettera kontanter. Så man kan ju se det som Om vi har då fysiska kontanter så skulle man få någon typ av elektroniska kontanter. Vilket lite slarvigt också skulle innebära att vi kanske som allmänhet och som hushåll får ett konto i Riksbanken, eh, där vi då har eh, de här e-kronorna. Så att, eh, ja, det var väl... Möjligtvis en, en, en möjlig förklaring till vad det här med e-krona är då. Men man kan säga att orsaken bakom att vi diskuterar det, det är att, att det sker ju så enormt mycket på betalningsmarknaden. Vi vill ju ha elektroniska effektiva betalningsmedel och e-kronan och e-valutor i allmänhet eh, skulle kunna ge det. Och varför är de effektivare? Vad är syftet med en e-krona? Vi har ju redan en massa digitala pengar som du nämnde. Varför blir det bättre med en e-krona? Ja, men precis. Och då är du inne på den här nyckelfrågan egentligen. Behöver vi ha en e-krona e då för vi har ju de här elektroniska pengarna och då är ju de flesta av oss känner ju som så att amen, vi har pengarna på banken kanske och så har vi då sedlar så tycker vi att de här är likvärdiga men i praktiken är de ju inte riktigt likvärdiga för att om du har pengar på banken så är det ju faktiskt en det är alltid en risk att du inte kan få pengarna tillbaka. Nu har vi insättningsgarantier och sånt där som skyddar dem. Men det är en viss kreditrisk. Äger du en sedel och håller den i handen, då är den en på staten och då har du ingen risk. Då. Möjligen lite andra risker då, de kan tappa den eller den kan försvinna eller den kan brinna upp eller man kan bli stulen. Men jag förstår eh, poängen. Vi kommer tillbaks till det här med för och nackdelar och lite grann också vad utredningar som du nämnde, Anna Kinberg Batras betalningsutredning, vad de egentligen säger och tycker. Dessutom är jag lite nyfiken på vad du själv tycker om e-kronan. Eh, men jag tänkte Johan, ibland när vi pratar e-kronor, då nämns det här med kryptovalutor eller digitala tillgångar nästan i samma andetag. Men vi kan väl börja med att reda ut att kryptotillgångar eller kryptovalutor som vi pratar om det, det är ju trots allt någonting ganska annat i, i de flesta delar, eller hur? Ja, det får man säga. Det, är, den stora, den det finns både tekniska skillnader och, och andra skillnader, men en, en, en skillnad är ju att den en kryptovaluta, som bitcoin, eller andra de backas ju inte av en centralbank. utan De får sitt värde av att det är en tillgång som är sällsynt och som folk då tycker ska ha ett värde. Och Sen har de då också tekniska funktioner som gör att de går att skicka på samma sätt som vi gör med pengar, elektroniska pengar. Och därför har de då också en funktion som valuta. Har de det? För det där tänkte jag att vi skulle passa på att ta också nu. Eh, nu har vi redan hunnit nämna både begreppet kryptotillgångar och kryptovaluta. Och det där är ju lite grann av en dragkamp. Många har olika starka uppfattningar. Eh, vad är det? Du säger kryptovaluta, eller? Om vi pratar om bitcoin eller ethereum eller så? Ja, jag säger det mest så att det är ett vedertaget begrepp. Och du, Robert, gillar inte riktigt Nej, begreppet kryptovaluta. Nu, nu ska vi inte börja fajtas kanske här i studion. Men jag tycker att det här är inget betalningsmedel. För mig är då eh, krypto... Nu undersöker jag då tillgångar, inte kryptovaluta. Det är någonting som förändras i värde eh, och min bedömning idag är ju att det är väldigt svårt egentligen att använda då till exempel då bitcoin som betalningsmedel. Jag om jag skulle köpa en ost och så skulle jag betala den nu med med liksom bitcoin. Jag har ingen aning om vad jag får betala för osten förutom att jag, priserna far ju upp och ner nu liksom när man <går> handlar generellt sett. Men dessutom så ja, värdet på bitcoin varierar ju också, så jag har ingen aning om liksom vad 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 det här eh, som liksom bara får betala för en så att, ja, Jag en tycker man ska, ha, man ska ha respekt för att det här kryptotillgångar är en tillgång. Och Det kan fungera liksom om, som en, en tillgång om du lägger det i en portfölj för det, det, det är mycket risk i det. Men, men det kan fungera som en tillgång. men för mig så fungerar det absolut inte som ett betalningsmedel. Nu, vet jag, nu kommer Johan säkert gett arg här <laughs> ja Du får chansen. Nej, Jag, jag blir inte arg det upprörd, men jag håller inte med. Uh, jag skulle säga att om vi tar bitcoin då som exempel. Det är ju en valuta som precis som du säger, den rör sig väldigt upp och, upp och ner mycket. Så att Jag håller med dig om att den uppfyller inte riktigt alla krav för att fungera som en valuta idag, just beroende på värdeförändringarna. Däremot uppfyller den de andra kraven. Den går inte att förfalska, den, den är sällsynt. Människor har enats om att den har ett värde. Så att, eh, Den är på väg att kunna bli en fungerande valuta skulle man kunna tänka sig. om, om, om värdet var stabilt. Men det finns ju även kryptovalutor som vi kanske kommer in på lite senare som har ett helt stabilt värde mot vanliga valutor. Och Då är jag ju nyfiken på om du skulle kalla dem valutor. Tänker du nu på stablecoins? Yes. Nej, det kallar jag inte heller för, för då valutor. För, alltså där har du, för det första kan man ju då diskutera... Nu ska vi inte bli för tekniska. Men då ska du ju ha liksom tillgångar då som backar upp det här värdet. Och Då undrar jag liksom, vad tusan... då kan man ju lika gärna använda de här underliggande tillgångarna. I vissa fall så vill man ju ha då till exempel amerikanska statsobligationer som någon typ av garant för, för värdet men då kan man ju lika gärna äga då amerikanska dollar. Så att, och jag, jag, alltså, om man tittar på det här, det vi är ute efter det är att vi vill ha ett, ett bra och ett effektivt betalningsmedel som komplement till kontanter. Och i, i det perspektivet så är ju tanken då att en e-valuta eller i Sveriges fall då, en e-krona, den ska ju inte förändra i värde. Den ska vara konstant värde. Och Jag ska veta när jag går och ska handla min den här osten att det, jag ska inte behöva tänka på vad en e-krona är värd. utan Det ska vara precis som kontanter. Och Där kan man uppenbarligen tycka olika. Jag tror Vi kommer få leva med att man kallar de här för både valuta och tillgångar framöver och så får man välja vad man tycker är bäst. Men att de har lite opraktiska egenskaper när det gäller att faktiskt handla med dem, det verkar vi vara överens om. Jag tänker också bara... Nästan alla har hört talas om bitcoin, ganska många har hört talas om Ethereum. Det finns ju jättemånga fler kryptovalutor och så finns det en hel kategori. De här som vi precis diskuterar nu de är Stablecoin som är mer tydligt kopplade till en underliggande tillgång och ska vara lite stabilare då eh, än andra kryptotillgångar eller kryptovalutor. Men eh, varför finns det så himla många? Johan har alla de här liksom unika egenskaper som gör att de fyller olika syften. Eller är det mer att man bara eh, sätter igång en för att man tänker sig att man ska tjäna pengar på det och, och vill göra den populär? Eller hur, hur funkar det? Hur många finns det? Vet du det? Ja, och det ändras ju varje dag. Just nu. Jag tittade här på morgonen. Det verkar finnas drygt 23 tusen stycken, så att, eh, det är klart att eh, de flesta av de här är ju, är ju pytte, pyttesmå. Då, då. Men varför ja. startar man 23 000 olika kryptovalutor? Ja, alltså, det är ju också frågan vad man, vad, man, vad man väljer att lägga in i begreppet med valuta. En del av de här grejerna är ju ingenting som används. Det kan användas för till exempel Jag vet att eh, det franska fotbollslaget PSG de gav ut en sån här token som de skulle kunna... Fans, fans till, till fotbollsklubben skulle kunna köpa, köpa och sälja och kanske använda för att kunna visa att man var, kunde rösta om lite så där oviktiga frågor som, som rörde den här fotbollsklubben. Då. Det finns en massa olika varianter på det här. Och Idag så är det väl... Det, är ju liksom, det finns ett antal stora kryptovalutor som står för en stora bulken av, av värdet av, av, av alla samlade kryptovalutor. Bitcoin är störst och ethereum är näst störst. Mm. Och vi ska återkomma lite till värdet på de här, inte minst på Bitcoin, då, som ju som Robert lite kritiskt invänder har varit väldigt varierande. Det är inte så många butiker till exempel som tar emot dem som betalningsmedel. Det har gjorts försök, några har eh, dragits tillbaka också. Men vi kommer tillbaka till det. Här. Jag tänkte bara eh, du nämnde Robert inledningsvis, eh, Anna Kinberg Batras, den här betalningsutredningen som ju inte bara handlar om E-kronor ska vi börja med att säga. och I den debattartikeln va, på den Debatt i fredags där hon presenterar den här, där tror jag inte ens att hon nämnde, liksom kom in på just e-kronor begreppet. Men i utredningen så finns det ju ändå. Så jag tänkte att du kan väl ta oss lite igenom vad ändå utredningens inställning är till e-kronan. Och är det så att det läggs fram några förslag i en eller andra riktningen? Jag tycker frågan som sådan är jätteintressant och den här måste man liksom fortsätta att utreda och utveckla. Det, det råder ingen tvekan om. Eh, Hittills skulle jag vilja säga i Sverige har ju varit Riksbanken som har bedrivit det här projektet. Eh, trots att det egentligen är riksdagen, våra politiker, som tar beslutet om vi ska ha en e-krona eller inte. Så att Min tolkning eh, det är ju egentligen att eh, det här är ett bakslag lite för Riksbanken. Ett prestigebakslag egentligen. Då när jag ser liksom hur, hur Riksbanken har agerat. Då. Men, var det ju, ett bakslag, att, de, att utredningen är negativ? Jag, jag tycker, ja, men man är negativ, för det man säger egentligen från utredningens sida det är att, att man, man stänger ju inte dörren, för det, det kan man inte göra, det ska man inte göra. Men man säger att tiden är inte mogen. Och framförallt, man ställer två frågor. Det första är, och du var inne lite på det, här, vem behöver en e-krona? För att vi har redan eh, liksom, digitala pengar, eh, visserligen då privata när vi har, har liksom våra pengar då i banksystemet. Men, men, men liksom, i övrigt, vi har ett väl fungerande banksystem. Och det är precis det som, som Anna Kinberg Batra säger. Alltså, vi har ett förtroende för banksystemet. Vi har insättningsgarantier som finns där som också garanterar eh, att pengarna finns där. Så, att, så att Sverige, ett utvecklat land, behöver inte ha då en e-valuta. Går du till ett mindre utvecklat land, ja då kan det finnas möjligheter där du kanske inte har ett banksystem att du kan få då att centralbanken tillhandahåller det här. Så att, så att, men men för, ett, för Sverige då, ett ut, en utvecklad ekonomi, ett utvecklat betalningssystem, så behövs det här egentligen inte. Då. Och den andra kritiken som kommer fram då, det är ju då riskerna för den finansiella stabiliteten. Och Jag är lite förvånad över att Anna Kinberg då har tagit så mycket fasta på den senaste globala finansiella stressen det som har hänt med de här regionala amerikanska bankerna och Credit Suisse. Då. Eh, och hon säger att, att för det, det vi har fått nu eh, det är någon typ av bankrusning som vi har sett under mars månad. Alltså någon typ av digital bankrusning. Så, och nu börjar ju många få upp ögonen för att, att ja, men vi som användare vi har möjligheter att idag flytta pengar väldigt snabbt. Vi har tillgång till information och det här går så enormt snabbt så att den här monetära liksom digitaliseringen gör att de finansiella riskerna faktiskt är större. Så att min slutsats är att säga, det Anna Kinberg Batra säger det är att ta det lugnt. Låt oss eh, Fortsätt att utreda detta. Och när jag följer den här frågan kring e-valutor hos de flesta centralbanker, jag tror det är ett 70-tal centralbanker idag som jobbar med den här frågan, så tycker jag att de flesta landar eh, i att ja, vi måste utreda det här. Men låt oss bromsa för att vi vet inte vad det är för djur vi släpper ut om vi sjösätter en e-valuta. Men det finns ju anhängare också. Eh, nu råkar jag ju veta att din egen uppfattning om e-kronan ligger ganska nära Anna Kinberg Batras och utredningens. Eh, och du har ju också varit med lite och petat där och kommit med lite input till den utredningen. Men, eh, det finns väl ändå ganska starka argument för. Men Riksbanken lyfter fram dels en principiell fråga. Kan man verkligen överlåta hela betalningssystemet som nu blir allt mer digitalt till kommersiella banker? Är det en rimlig demokratisk ordning? Eller måste ändå staten ha ett ansvar här och du ska kunna ha en fordran även fortsättningsvis på Riksbanken, det vill säga på staten? Och sen också mera praktiska frågor kring penningpolitiken. Att den skulle kunna göras mer effektiv. Man skulle kunna gå in och styra mycket mer i detalj, både positiva och negativa räntor för att kunna uppstå de effekter man kan ge olika räntor till olika grupper genom att reglera de här räntorna på sådana här e konton till exempel. Det ligger ingenting i det där? Uh, nej. <laughs> det var lite hårdraget där. Men, men det är klart att det finns en, en, en enorm, liksom, enorma möjligheter. Jag, jag tycker det är jättespännande det här med att, att eh, vi ska kunna ha alla svenskar i Sverige ska kunna ha va, sin egen liksom, riksbanksränta. Då skulle man ju verkligen få en effektiv penningpolitik. Och det här som Riksbanken håller på med sedelpresspolitik och så här så skulle de ju kunna skicka ut eh, en hundralapp då till, till eh, inte fysiskt nu då, men sätta in då 100 kronor på eh, eh, Johans konto att han ska spendera det och så kanske, eh, nu säger jag 200 kronor till, till Jens då. nu blir vi sjuka här då, men liksom så alltså att ni kan spendera. Alltså det blir en mycket mer spetsig penningpolitik. Du får en mycket större effekt. Men, men det som är det framför allt tycker jag, det, det viktiga det är det här med riskerna för den finansiella stabiliteten. Det här fanns ju redan innan det vi nu såg under mars månad kring den här globala finansiella stressen med de här regionala bankerna då Credit och, och, och alla kommer tillbaka till det här att vi vet inte vad det här innebär för att på något vis så blir ju de här e-valutorna, e någon typ av konkurrerande betalningsmedel då till, till bankerna. Och Det kan få stora konsekvenser. Så att Jag tycker absolut, man ska fortsätta att utreda. Men man, återigen, man ska vara jätteförsiktig med att släppa ut det här innan man faktiskt vet vad det här betyder. Och jag ska säga det också som man ska tänka på. Vi pratar om då ja men för Sverige, då, den, den stabiliteten i Sverige. Men vi är faktiskt beroende av vad som händer med till exempel e-euro eller e-dollar eller e-pund. Skulle någon annan centralbank gå ut och sjösätta de här valutorna så kan det faktiskt då innebära då en instabilitet också för Sverige även om vi inte har en e-valuta. Så att Det här är jätteviktigt att man samordnar det här också på global nivå så att man inte så här, knäcker det internationella monetära systemet. Och en av de här stora frågorna som finns och som vi inte riktigt har svar på ännu men som ju kanske kommer då men det är ju hur attraktiv ska en e-krona vara? Alltså om man bara inför det eh, utan några, något annat än att nu finns den här möjligheten, men man gör den inte mer attraktiv. Man kanske inte har någon ränta till exempel på ett e kronokonto i Riksbanken. Då är det kanske svårt att se i ett system som redan är ganska väl fungerande varför man skulle ta sina e-kronor och sätta in där. Eh, och då är ju risken att systemet inte används och e-kronor inte används och då blir det ju lite poänglöst. Så att man måste ju på något sätt ändå göra det mer attraktivt. Och hur gör man det? Ja, det kanske man gör då genom att helt enkelt eh, ha en bra ränta på det här men hur gör man den precis lagom mycket för att inte alla pengar ska försvinna från det kommersiella banksystemet? För det ska vi väl vara tydliga med att det har inte till exempel Riksbanken sagt att man vill heller. Utan det här måste ju vara någon sorts komplement då. Så att, eh, att göra e-kronan lagom attraktiv, det blir också en sån där eh, fråga att, att ta tag i. Dem. Eh, Johan, eh, krypto då, kryptotillgångar, kryptovaluta, där är ju inte frågan om det ska införas eller inte. Det har vi konstaterat redan att det finns eh, massor av dem. Däremot så diskuteras det ju där också vilken nytta de gör hur önskvärda de här är och kanske framförallt allt hur framtiden ser ut. Eh, förespråkarna, de som gillar krypto så där generellt, de pekar ju på att det finns decentraliserade, närmast demokratiska inslag i det här, att man ska ha betalsystem som inte sköts varken av banker eller nödvändigtvis av, av staten. Då. Eh, de ser ju också att det här ska vara bra riskspridningsinstrument, kanske inflationsskydd, hedgar mot olika former av risker, till exempel aktierisk då, medans som är kritiska då, de tycker mer att det här är, värdet är tveksamt på sin höjd och eh, det här används ju ändå bara av, av liksom ljusskygga individer som gör ljusskygga affärer som man vill försöka dölja från, från myndigheter. Eh, om vi försöker ändå bena ut det här med för och nackdelar till exempel nu, inflationen jättehög sen eh, något år tillbaka. Eh, hur har krypto funkat som inflationsskydd? Ja det får man ju säga att det har funkat rätt dåligt eh, på det stora hela. Eh, Bitcoin har ju fallit dramatiskt under under förra året och har återhämtat sig lite lite på slutet men samtidigt som vi har haft ett år med jättehög inflation har vi ofta också haft ett jättestort fall för kryptovalutor. Eh, så det har funkat jättedåligt. Och det är väl nästan lite likadant va, mot eh, aktiesvängningar. Man skulle kunna tänka sig att man vill ha kryptotillgångar som någon sorts komplement eller hedge eller försäkring om, om aktiemarknaden går dåligt. Men den har väl svängt ganska mycket med riskfyllda tillgångar generellt? Eller? Ja. Precis och det är väl lite nyckeln till varför det inte har funkat som ett inflationsskydd och varför det är så stor korrelation med aktiemarknaden. Det här är idag för de allra flesta en väldigt spekulativ tillgång som man inte köper för att använda som betalningsmedel utan man köper det för att, som en investering i förhoppning om att det ska stiga i värde. Och det är ju som sagt inte, det inte obligationer vi pratar om här utan det är bland det mest riskfyllda du kan köpa och då är det klart att går det dåligt på börsen ja. Då är det kryptovalutet har väldigt mycket stryk i den miljön. Och då är vi lite tillbaks på det här eh, ändå tankesättet att det är just en, en tillgång. Det, man ska mer betrakta det som guld eller en aktie eller någonting annat än en, möjligen en, en som en valuta. Då, även om man väl kan välja att kalla det för man vill. Men... Ja, jag tycker det är intressant. Vi ska inte återkomma till den här diskussionen vi hade i början. Då då, men, men jag tror att båda ni två, hoppas jag, skulle ändå säga att guld kan man nog se som en valuta. Mm, Inte jag, en valuta som vi använder det i det tillgång det, men... Också, men... <laughs> ja, det är både en tillgång ja. och en valuta. Det är ingenting som vi använder som betalningsmedel. nej, äh, det kan man göra så också. är det. Eh... Det är ju uppenbart ändå så att liksom tron på till exempel bitcoin då eh, finns ju kvar. där. Alltså, man var uppe på nästan 70 000 dollar för en bitcoin för ett tag sen. Sen föll det här ganska rejält, en bra bit ner under 20 000 dollar. Och sen I år så har det ju faktiskt kommit en comeback och man närmar sig de här 30 000 dollar. i alla fall Långt ifrån toppnivåerna, men ändå en, en liksom mellan 50 och 70 upp egentligen från lägsta nivån. Så att det finns ju uppenbarligen fortfarande en, en tro på det här. Vad är det som driver Värdet. Vi har konstaterat att det är slagiga de här värdena på en bitcoin. Men, men vad är det som driver? Ja, om, man, om man pratar om det som har hänt i, i år... Då då. Alltså, vi har ju för det första haft ett så här långt ändå hyfsat börsår. Börserna har ju stigit då, och sen har det varit skakigt. Sen är det också så att den här bankoron som drabbade framför allt USA, men även här, här i Europa med Credit Suisse för, för kort tid sen, där fungerade faktiskt kryptovalutor lite som en hedge just mot den typen av finansiell oro. Jag är osäker på om det där hade blivit uthålligt om vi hade fått så att, säga, att det här hade blommat ut ännu mer. Men, men det är klart att för många kryptoentusiaster så tror jag att det där, det där blev ytterligare ett bevis på att det traditionella banksystemet fungerar inte och det enda som är säkert är bitcoin och den typen av alternativa valutor. Så, så det kan man väl säga är, är min bild av vad som har hänt här under, under det här året. Då då. Och Samtidigt så har ju även kryptovärlden drabbats av sin fair share av, av liksom problem och skandaler, både enskilda valutor och till och med stablecoins som har havererat, kan man säga, har blivit värdelösa. Men också såna här eh, plattformar, alltså handelsplatser för kryptohandel. Eh, hur ska man se på det där? Är det eh, någonting som urholkar mer fundamentalt förtroendet för krypto eller är det blippar i systemet som vi kommer gå vidare ifrån? Alltså, jag, jag skulle säga att eh, den som har följt kryptomarknaden under, under eh, lång tid eh, inte är inte överraskad att det kommer den här typen av krascher och skandaler. Det har, det har följt med den här marknaden ända sedan starten. Den första stora skandalen det var, det var den här Mount Gox, som var en sån här sån handelsplats som blev hackad 2014. Eh, där Hackarna helt enkelt stal kundernas kryptovaluta och försvann och det fanns liksom inget kvar. Den typen av attacker har väl blivit något mindre vanliga här mot slutet. Säkerheten inom den här branschen har ökat och medvetenheten om den typen av risker har växt. Men du nämnde att vi fick ett stablecoin som, som kollapsade förra året, terra-US-dollar. viktigt att komma ihåg då att det var ett stablecoin som man gjorde syntetiskt. Det var med tanken att man skulle ha en fast kurs mot dollarn. Men man skulle inte behöva blanda in riktiga dollar i det här. Utan Det var ett rätt avancerat system då för hur det här skulle gå och stabilisera ändå. Vilket visade sig inte funka. Det, utan den blev utsatt för en attack. En, inte en, en hackerattack, utan helt enkelt en, en massiv försäljning, helt enkelt. Vilket gjorde att det här kollapsade. Och det var ett, ett stort problem. Och, och Det är fortfarande så att stablecoins eh, idag de som behåller sitt värde hittills, åtminstone får man väl säga då, de är ju backade ett till ett av motsvarande tillgångar i form av dollar på bankkonton i USA eller, eller amerikanska statspapper eller andra väldigt, väldigt säkra tillgångar. Så att på det sättet så, så skiljer de sig. Då. Och Sen hade vi, som du nämnde, eller FTX som jag att du syftade på som var en sån här sån handelsplattform som eh, kollapsade. Eh, och Den gjorde det beroende på att man på olika sätt spekulerade bort kundernas pengar. Vi vet ju inte riktigt exakt vad som har hänt än, men, men, men det, nå, någonting i den stilen var det ju. Precis, så det kan man ju naturligtvis hävda att det var ju inte varken kryptons eller de olika handlarnas fel utan det var ju på Nej. gränsen åtminstone till bedrägeri. Ja, precis. Och det är ju fortfarande så att det, och det, det är en viktig poäng att, att en bitcoin har aldrig blivit hackad utan du kan ha fått dina bitcoin stulna av en hackare. Men själva bitcoin nätverket har aldrig Eh, upplevt något, något sånt, någon sån fraud, eller vad man nu, hur man nu ska uttrycka det. Och, och i, I grunden skulle jag säga att det som verkligen behövs för att den här marknaden, för den här industrin, ska kunna fortsätta att växa och bli någonting som används av fler, inte för tror inte jag heller, men, men ändå används av allt fler, det är att vi får mycket mer regleringar av den här marknaden. Den här marknaden har varit tyvärr oreglerad i väldigt stor utsträckning och det har också gett upphov till många av de här skandalerna som vi har sett. Man, kan, man har hittills inte fått det hackat. Man kan få sin bitcoin stulen. Man kan ju också tappa bort dem. Det vill säga att man, det krävs att man har en, en ganska lång nyckel eller lösenord eller koden, man ska säga. och Det där har man ju hört några exempel på att det där folk helt enkelt tappar bort. Och ja. då är de svåra att få tag på. Det är precis samma sak som att du står med ett guldmynt och, och, och kastar upp och ner i handen över relingen på båten båt över Atlanten och så missar du och fångar den där och det försvinner ner. Då är den borta. Den finns fortfarande. Men det är i princip omöjligt att få tag på. är svårt att få tag på. Det, eh, jag tänkte regleringar. Eh, det hör ju ihop lite också med en ganska omfattande integritetsdiskussion. Många som gillar bitcoin, oavsett nu om man gör det mer principiella skäl eller för att man faktiskt vill dölja eh, en del betalningar. Alltså Mycket sådana lösensummer och sånt där. Eh, och faktiskt olagliga affärer, eh, droger och annat görs ju ofta upp i kryptovalutor ofta eh, bitcoin också. Eh, men det finns naturligtvis andra mycket mer sympatiska användningsområden också. Men, en aspekt är ju ändå att det kan ske anonyma betalningar, till skillnad från om du ska skicka pengar med swish eller fram och tillbaka på ett bankkonto eller någonting annat. Är krypto och e-kronor i den bemärkelsen varandras motpoler? Alltså e-kronor, där vet Riksbanken, det vill säga staten, varenda Eh, transaktion som görs mellan oavsett vilka mottagare och sändare som finns medan krypto är det mest anonyma vi har, möjligen vid sidan av kontanter. Ja, eller, eller det är en bra beskrivning. Eh, jag skulle säga att en e-krona... Nu vet vi ju inte hur, det, hur anonymt ett sånt system skulle bli. Då då, men... men eh, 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 som det är i Kina till exempel. De experimenterar ju redan med en e-valuta. och där är det ju där kan man ju säga att den här valutan är en del i hela den här övervakningen. massövervakningen av befolkningen. Så Där finns ju ingen integritet överhuvudtaget. Och Det är ju inget problem för den kinesiska staten. Men Robert, du pratade både om förutom e-kronor, som om e-euro till exempel eller e-dollar. Är de frågorna om integriteten till exempel överhuvudtaget uppe där? Absolut. Och så det Om man nu tar e-kronor, e eller euron som exempel så är man ju väldigt noga med att man ska inte följa det det kinesiska spåret, utan det här är liksom, här ska man skydda de som använder det. ska inte vara ett, ett medel att försöka kartlägga vårt beteende på något vis. Så att man är väl medveten om detta då. Men hur, hur, hur är det ens teoretiskt möjligt? Om vi nu går tillbaks till e-krona där Riksbanken ska hålla koll på alla transaktioner rimligtvis. Ja. Hur skulle man kunna bevara någon typ av ja, integritet? Nu är jag, jag ekonom, jag är inte tekniker <laughs> vill jag understryka. Det. Så jag vill, inte vill jag be dig att vara lite jurist men, också. Ja, precis. Nej, men, det, men det går. Det, alltså, om jag förstår de som är liksom, väl insatta i detta så, så går det att utforma på det sättet så att du ska inte kunna liksom, spåra eh, de här betalningarna. Eh, men jag tror att det, handla, alltså, det handlar ju i slutändan Väldigt mycket om hur du utformar vad du ger, liksom, vad du får, vad du ger liksom, de här e-valutorna för karaktär. Eh, och och där, ja, där får man liksom helt enkelt fortsätta att utreda. Hörrni, vi ska snart eh, runda av. Jag tänkte bara eh, en liten framåtblickande här. Eh, huvudsak görs det här e kronarbetet inom Riksbanken som du sa. Det är naturligtvis politiker och Sveriges riksdag ytterst som eh, beslutar om vi ska införa det här eller inte. Eh, men möjligen på lite sån här eh, väl intrikat nivå då. Men eh, det har ju skett förändringar i Riksbankens eh, ledning. Vi har ju både Stefan Ingves och Cecilia Cecilia Skingsley, som väl var, fick jag intryck av, kanske den som mest drev den här frågan, kunde mest om den, var mest engagerad i den här. Eh, och de två är nu borta, eh, ersatta av Aino Bunge och eh, Erik Thedéen. Tappar man fart här tror du? Eller är det här någonting som bara rullar på? Eller har man blivit av med sina starkaste förespråkare? Eller vad tror du om arbetet? det tror jag att man måste fortsätta arbetet liksom för att ha koll på vad, vad det här ska ta vägen. Och vi var inne på det här med kryptotillgångar då, eh, att man känner sig lite hotad av det här. Att det här skulle kunna bli någonting som tar över de här e-valutorna då. Men, men min tolkning är ändå att, att eh, med ändrad riksbanksledning så tapp, kommer man att tappa lite, lite eh, fokus. Eh, jag bara noterade också då att när Anna Kinberg Batra, då, utredaren då till, till betalningsutredningen, då, när hon skulle försöka då, eh, sammanfatta läget så sa hon att ja, nu får Riksbanken gå tillbaka liksom och fundera på de här stora frågorna. Då och hon konstaterade att vi har en ny eh, riksbanksledning, delvis ny riksbanksledning. Så det är klart att, att eh, jag tror att det är ett lite annat sätt att, att, att se på, på, på detta då, som kommer att påverka. Men likväl, fortsätt att utreda, för att det här är en viktig fråga. Det var ju lite så också att det som verkligen satte fart på den här diskussionen om, om centralbanks... E-kronor, e e-dollar och så vidare. Det, det var ju dåvarande Facebooks initiativ, jag tror det var 2019, att man skulle lansera en, en egen ett eget Stablecoin som skulle då kunna rullas ut till alla miljarder användare som Facebook har runt om i världen. Och Det backades av en massa stora privata företag. Och Det där tror jag verkligen skrämde myndigheter och centralbanker i hela världen. Och Det fick dem att vrida upp takten i den här för, för att komma, komma i mål med e-valutor. E och Sen vet vi vad som har hänt. Det blev ingenting av det här Facebook-projektet och sen har vi dessutom nu haft ett år med, med mycket skandaler kring kryptovalutor. generellt sett Så att det är inte, man är inte lika stressad över konkurrensen längre, tror jag. Och sen tror jag man måste, jag kommer tillbaka till det här eh, argumentet med den, risken för den finansiella instabiliteten. För vi tycker att se ett nytt beteende vad gäller så, så kallade bankruns, det vill säga att, att insättarna plockar ut sina pengar. Att kombinationen av snabb information och den här liksom digitala pengar, det gör att det här kan gå extremt fort. Både att banker kan liksom bara torka upp vad gäller liksom tillgång på pengar och dessutom att våra reglerare, det såg vi kanske lite tecken på vad gäller Schweiz då med Credit Suisse, att man då tvingas ta beslut väldigt fort som får långtgående konsekvenser som kanske inte är helt optimalt. Så att, så att ja, ja, man får fundera lite på vad... Återigen, jag upprepar det här. Liksom, vad, tänk efter, vad är det för djur vi släpper ut? Och vad har det för egenskaper? det tror jag är viktigt då. Några korta frågor. här avslutningsvis då. I princip ja nej eller, eller enordssvar. Om vi hade haft en e i Sverige nu när den här senaste finansiella turbulensen bröt ut hade alla tagit ut sina bankkronor och satt in dem hos Riksbanken? då? Nej, det tror jag inte. Men, men en del flöden tror jag pengar hade gått från, från liksom traditionella bankkonton in i, i Riksbanken. Sen beror det också på då Återigen, vi var inne på det här med, med liksom karaktärsdragen. För att Det man funderar på, vi ska inte gå in på massa detaljer, men det är att man sätter en, en begränsning för hur mycket du ska liksom kunna ha på sånt här e-krona-konto. Det ska ju vara liksom egentligen som din plånbok. Och normalt sett så har du ju inte obegränsat med pengar i plånboken. Yeah. Vi har kanske inte har några pengar i plånboken just nu, då, men... men liksom det, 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 ja, det, det finns såna aspekter också. Då. Okay. Det var ett långt svar på ja, en ja, fråga. Nu får du, eh, fokusera på ja eller nej här eh, Vi går några fram, år fram i tiden. Året är 2030. Eh, nyårsafton. Vi är på väg in i första januari. Eh, har vi då en svensk e-krona? Ja, det tror jag. Mm. Det var bra. Eh, det var i alla fall ett, ett kort svar. Eh, Johan, du får också två enkla frågor. här avslutningsvis. Eh, när... Enkla frågor? Ja. Okay. det här är enkla frågor. Alla ja, nej-frågor är enkla. Det är, det är sen gammalt. Eh, på eh, julafton i år, vad kommer en bitcoin kosta? Oj, Det ska jag säga att det kommer jag inte svara på. Och jag vet faktiskt inte heller. Ska jag, säga. Men, nej, men jag är väldigt noga med, eh, för att det kan bli väldigt fel man ska aldrig göra prisprognoser för kryptovalutor. Det, det är mer tur än skicklighet om de skulle råka bli rätt. Det var ett, ett, ett försiktigt men säkert ett klokt svar eh, också. Då får du också en sån här ännu enklare fråga då, som Robert. så Vi kommer ner till de här ja i svaren. När vi kommer till samma tidpunkt där 2030, eh, kommer då kryptovalutor ha en större eller mindre betydelse i den globala finansiella världen eh, än vad de har idag? Större. Och med det... Eh, får, jag kloka, skicka, får jag skicka med ett, ett, ett litet tips? Så här, nu, vi börjar ju närma oss påsk. Man funderar på vad man ska lägga i påskägget. Jag funderar på om man skulle lägga betalningsutredningen av Anna Kinberg -Batra. Jag tror det kommer att skapa succé bland barn på påskafton när de får öppna upp och hitta betalningsutredningen. Kanske i första hand bland dig och dina kompisar. Robert. Kan också. Men, men vi får se vad folk vill ha i påskäggen. Hörrni, med det stort tack Robert Bergqvist. Stort tack Johan Javeus, Magnus Hansson som skötte tekniken och förstås i första hand alla er som har lyssnat. Själv heter jag Jens Magnusson. Vi är snart tillbaks med nya makropoddar från SEB. Ta hand om er och glad påsk!